VG vakna med The Voice. Vi tre älskar ju New York. Vi har varit där allihopa. Har du någon litet guldkorn som du tror att vi kan ha missat? Guldkorn vad gäller restauranger. Jag har en favoritrestaurang som är helt otrolig. En fransk restaurang. Heter La Grenouille. Grodan då. Och det är suveränt god mat. Jag var där sista gången faktiskt då min pappa fyllde år. Och var ligger den? Det var ju många år sedan nu. Och var ligger den? Grodan? Den ligger in the 50s, Midtown. Okay. Och det är det absolut finaste restaurang du kan, och den dyraste också, som du kan hitta. Den är väl värd pengarna och besök. Man kliver inte in i jeans och t-shirt då? Nej, det är slipstvång där. Jaha, det är så. Så det är ingenting som dejten kunde ha tagit med. Nej, han hade haft med Gunilla... Burger King för när han fick bestämma. Gunilla, var på Manhattan håller du till? Jag bor på 72 gatan på East Side. Upper East Side. Upper East Side på 36:e våningen högst upp på ett penthouse. Ser du ut över parken eller? Ja, jag har både soluppgång och solnedgång och jag ser parken och jag ser hela East River. Så jag har den mest fenomenala utsikt man kan tänka sig. Då är det dig vi ska komma och hälsa på. Absolut. Eller du ser Chrysler Building, du ser Empire State Building. Det finns to inte die for. Eller tänk att ha det utsikt när man vaknar på morgonen. Alltså Paul, du har inte tillräckligt med pengar, så glöm vad du tänker nu. Jag vet du fick erbjuda dig själv här, Paul. Jag vet vad du tänker, men you better get rich first. Ja, det är lite hutlösa priser på lägenheterna, det måste jag ju hålla med om. Har du massa kända grannar också i huset som man kanske känner till? Nej. Känner du ens grannarna? Lär man känna grannarna? Ja, jag känner en hel del grannar faktiskt. Ja. Speciellt på penthouse, för där går man ju liksom ofta och man säger hej i hissen och så vidare. Och jag har ett par goda vänner också i byggnaden. Så det, portvakt? Ja. Ja, vi har doorman 24 timmar i dygnet. Skinnfåtöljer i entrén. Ja. Det var på att drömma sig bort. Hur är det när man lever i ett sånt där hus? Kan man springa till grannen och be om socker eller mjölk eller något när man... Jag har aldrig gjort det. Men det är klart att man kan. Jo, förresten, det har jag. Jag hittade inte min hairdryer. Min hairdryer var i Los Angeles och jag skulle precis plåta. Mm. Och jag stod där med... dyngsut hår och då sprang jag till grannen och sa, har du en hårtork att låna mig? Ja, men det gick bra. Ja, ja men du ser det, precis som vanligt. Som på Söder. Paul Hauka, Jakob Ökvist och Josefin Kraftfors. Vakna med The Voice.